Ring upp. Det är Guds vilja för dig att leva i hälsa, överflöd, fred, framtid och hopp. Hans vilja är inte att du ska lida. Här är grundläggande förklaringar till var lidandet kommer ifrån och hur man kan räddas baserat på Guds ord i Bibeln. När den första människan Adam syndade mot Guds vilja ärvde män synden genom honom och fortsatte att synda. Och syndens lön är döden. Det enda sättet för Gud att försonas med mänskligheten var att ta straffet för människans synd på sig själv. Det är därför Gud sände sin son Jesus Kristus på jorden. Han föddes i en kropp av den heliga ande genom jungfru Maria. Han syndade inte och gjorde det bra bland män. Visade tecken och underverk på läkning, befrielse, uppståndelse, sa och visade hur vi skulle leva. Han led på korset för oss, betalade straffet för våra synder med sitt blod, dog, var begravd, uppstod på tredje dagen och fördes upp till himlen. Han lever och kommer tillbaka igen. Genom sin gärning på korset försonade Jesus Kristus oss med Gud, förlossade oss från djävulen, rättfärdigade oss, gav oss frälsning och evigt liv. Han befriade oss från smärta, sjukdom, lidande, förbannelse, gav oss den heliga anden för att hjälpa oss, trösta oss och för att leda oss till ett heligt liv med Guds skydd. De goda nyheterna är att Jesus Kristus kom, gjorde Guds vilja och gav sitt liv för dig, så att när du lämnar denna världen, du ska få evigt liv i enhet med Gud istället för evigt död. Om du tror och tar emot detta glada nyheten i ditt hjärta, så kan du genom Guds nåd bli Guds barn. Du kan bli räddad från straffet för dina synder, från död och lidande. Om du närmar dig Jesus Kristus med uppriktig bön, säger en kort bön i fred med tro, tala till Herren från ditt hjärta, han hör dig. Jesus Kristus, jag erkänner och håller med om vad som står att jag är en syndare. Jag ångrar mig och avsäger mig synder. Jag tror att du är Guds son som dog för alla och för mig och för mina synder. Och Gud uppväckte dig från de döda. Vänligen var min Herre, vägled mig, hantera mitt liv, hälsa, familj och allt som är mitt. Tack och ära till dig, Herre Jesus Kristus. Om du har sagt denna bön från ditt hjärta och uppriktigt, blev du Guds barn och fick gåvan frälsning och evigt liv. Den heliga ande har kommit in i ditt hjärta, fyllt dig med Guds kärlek, hjälpt och väglett dig att lämna det gamla syndisätt att leva och börja ett nytt liv med bön till Herren och genom att läsa de heliga skrifterna, Bibeln, i gemenskapen med andra troende styrd av den heliga ande. Denna uppmaning riktar sig till alla människor på jorden. Varje människa bör acceptera det så snart som möjligt. Eftersom enligt bibliska förutsägelser Jesus Kristus kommer snart att ta sitt folk, döda och levande, med tro i sina hjärtan, att vara tillsammans i evigheten, i oförstörbara kroppar. Och då kommer Guds vrede som uttrycks genom olika lidanden att regera på jorden. Så gör detta val så snart som möjligt och uppmuntra dina nära och kära att göra det. Så kommer du vara tillsammans med Herren för alltid och döden kommer inte kunna skilja er. Tack och ära till Gud.